Hei, klassisk spørsmål. Hva føler du nå? It was excellent. It was a really weird first half where we seemed to score every shot in the first 20 minutes. Rian got just a beautiful goal. She meant to bounce it once and then go over the keeper's head. It's really nice. And an excellent second half. Very controlled. He deserved the win. Deserved? Yes. Ja, vidare till cupfinalen. Hvordan føles det? Ja, det är ju jätteskönt. Gott. Fortell om kampen då. Nej, en hafsig och rafsig match tycker jag. Vi får aldrig någon... Nu flyter ju matchen, men vi gör 1-0 i 15:e och vi får 2-0 i 16:e minuten och sen så gör vi 3-0 i 25:e minuten någonstans, va. Sen så gör Trondheim ett snabbt mål, så i 26:e minuten tror jag de gör 3-1. Och efter där så blir vi lite ängsliga resten av första halvleken. Sen i andra halvlek så känns det faktiskt som vi har väldigt bra kontroll på att vi skapar en hel del bra målchanser och Trondheim skapar nästan ingenting, så att 3-1 är välförtjänt efter hela matchen, inte så förtjänt efter första halvlek, men väldigt, väldigt gott. Typ resultatet då i morgondagens kamp? Och imorgon så tror jag att Röja vinner ganska komfortabelt. Jag tror det blir 5-0 till Röja.